På himmelen vandrar solstjärnor och måne och kastar sitt fagraste ljus över Skåne. På höga, på låga, på stort och på smått, på statarens koja och ädlingens slott. Se månstrålen in genom blyrutan faller och tecknar på golvet järnsmidda galler. Skön jungfrun hon drömmer i majnatten ljus att friaren kommer till Glimmingehus. På utflykt till bokskogen Malmöbon glor upp till raden av strålande fönster på Torup. Att smaka på kaka som bakats på spett, dig ber hennes nådfriarinnan Kujett. Där rådjuren skymtar bak råvita stammar, man ser toppelagor med broar och dammar. Långt bort från systemet och spriten och stan, där lurar belåten fiskalen Askan. Med port genom huset och gamla kanal.